Nu är jag på väg till hästarna igen. Eller ja, det är ju första gången för idag, men nej, ni vet redan hur det är. Jag har gått jättemycket. Men ja, som ni ser så har det kommit lite snö. Vilket jag inte gillar. Jag vill inte ha snö, jag vill ha vår. Vår och sommar. Men den ska man inte ligga kvar så länge till, förhoppningsvis. Ja, det har ju kommit inte upp någon video igår. Vi har ursäkt för det. Jag visste inte vad jag skulle filma för någonting eller prata om eller någonting. Så att, ja. Jag behöver lite mer förslag. Sen får jag förhoppningsvis ett stativ imorgon. Så att då kan jag äntligen göra det här efterlängtade video med min sambo när vi fixar mat eller bakar något eller så. Ja, sen så lite nyheter är att förhoppningsvis så kommer Hebbe på söndag. Men det är inte helt bestämt än, men förhoppningsvis. Så får vi se sen vad som min väninna väljer att göra med sin islänning. Om hon väljer att leta efter en äldre, ja, lite så. Eller om hon skickar in honom på inredningen, och jag vet inte vad som händer. Vi får se helt enkelt. Jag kommer uppdatera er med allt som händer, hästarna och sånt. Men jag får spela in lite sen när jag kommer ut till hästarna, för min hand håller på att dö av kyla. Så, jag har ingen vante på den. Men vi ses om en liten stund igen. Hej så länge. Så då, hästarna har fått mat som ni ser. Överlyckliga var de. Flugan typ töltade typ till maten, eller vad ska jag säga. Och kalla travade. Som var hungriga. Ja, var ni det? Mums, mums. Så nu ska jag bara ge dem vatten och ta hö till kaninerna. Och sen så ska jag bege mig hemåt igen. Som ni ser på mig, det är rätt kallt idag. Även om det liksom töar samtidigt. Men ja. Så det är inte riktigt väder så som man vill vara ute i så extra mycket. Jag får se hur det är eftermiddag sen. Om ni får kanske följa med igen också om ni vill. Vi får se vad jag hittar på för något. Hej Kalla. Nam nam nam. Nam nam nam. Hej gumman. Hej. Nam nam nam. Mums mums mums. Nu köflar vi flug. Nu vill vi se. För min vant är det så. Där är flugan. Så ska jag hålla det. Så. Där är flugan. Även där nam nam nam. Mysigt, sen står här tre hästar. Ska jag ut och gå med Hebbe och sånt sen. När han har varit här ett litet tag. Han får först känna sig som hemma. Det ska ändå bli mysigt med en liten settis. Men ja, nu ska jag som jag sagt ta vatten. Och sen ska jag bara ta hö till kaninerna. Så ska jag dra hemåt igen. Så ja, vi ses väl hemma tror jag. Om inte det blir att jag filmar mig när jag ska till stallet igen. Men ni får ha det så bra så länge. Hejdå! Tjabba till alla där ute som tittar på min kanal. Jag vill bara säga det att nu ska jag snart upp en runda till stallet igen. Och förhoppningsvis så kommer min väninna och hämta mig. Eller i alla fall så kommer hon upp dit. Så jag slipper vara där själv för en gångs skull. Det ska bli jättekul. Sen så en annan rolig grej som jag fick höra, eller hur man ska säga, som min väninna skrev på Facebook till mig. Det är det att förhoppningsvis så kommer det en hoslagare imorgon och ska kolla på Kallas hovar. Vi tror ju att det är det som är problemet, men vi är inte alltså helt hundra på det, men en... så att säga 70-80% säkerhet att det är hovarna. Så vi får ju hålla tummarna för att det är hovarna och inte ryggen.
Men jag har tryckt på hennes ländring innan nu. För någon dag sedan. Och hon reagerade inte. Så. Ja, nej, men sagt, vi får hålla tummarna för att det är hovarna. Och kom inte huslagen imorgon, så kommer hon på torsdag i nästa vecka. Så vi får ju hoppas på imorgon. Men ja, annars så får det bli torsdag helt enkelt. Och som jag sa innan med, så ska ju förhoppningsvis Hebbe komma också på söndag. Jag vet inte så mycket med fortfarande mer än det än så. Så att jag får ju uppdatera er efterhand när jag själv får veta vad som händer och så. Ja, men det var väl bara det här lilla så länge. Så filmar jag lite till när jag är på sistarna sen igen. Så får det bli lite sån stallvideo och lite så här infovideo så idag bara. Och imorgon så ska jag fira min farfar. Jag vet faktiskt inte hur mycket han fyller. Men han kanske fyller en, vad ska jag inte säga, typ kanske en 87, 88 kanske. Jag vet inte riktigt, jag är jättedålig på det så, men det vet jag ju imorgon. Så jag får se om det blir något filmande hemma hos dem. Det är ju om de vill bli filmade och så. Det kommer vara 12 stycken nämligen, så att... jag rabblar upp sen vilka det kommer vara. Men jag kommer prata in en till sån här liten kort video. När jag kommer hem från stallet igen. Så att ni får ha det så bra så länge. Och jag hoppas att ni gillar stallvideon. Som det blir idag. Så ses vi om en liten stund i stallet. Vi kör länge. Då har jag kommit hem från stallet. Tyvärr så blev det inget filmande där, för jag... ja, jag får ju göra det rätt så mycket det mesta än så länge. Min väninna var bara med som sällskap så. Så jag longerade flugan lite och satte på att kalla sitt flistäcke och regntäcke istället. Och ja, nu håller jag på att hämta posten. Någonting från Telia, någonting från Sektoralarm och så någon reklam. Men, jaha, fel håll. Så. Vi har en sån här postlåda nämligen. Har vi. Hoppas ni såg den. Jag vet inte hur det blir. Nu kan jag så här. Sån har vi. Nu ska jag in. Och så ska jag larma av. Vi har ju larm hemma nu. Så det inte börjar tjuta. Men ja, nej, men jag ska sätta mig och prata lite till sen när jag kommer till datorn. Så vi ses snart igen. Hej så länge. Hallå igen. Nej, men som sagt var, jag visste inte riktigt vad jag skulle filma idag. Så det blir lite blandade grejer. Både lite uppdatering, men det är lite nytt så här som ni får veta om angående hästarna och lite med mitt här med filmandet och sånt. Och jag vill bara säga det med stativet som jag har fixat, det lånar jag från min syrra. Så att jag får använda det inomhus, men inte utomhus. Så att jag letar ju fortfarande sen efter ett stativ, men jag ska ha det så länge. För jag vill ju kunna... ha med det sen, till exempel om jag alltså rider i paddock och sätter i sommaren och sådär, så att min väninna slipper och alltså hålla i kameran. Det kanske är till och med så att både hon och jag rider till sommaren. Det vet vi ju inte än hur det ser ut. Förhoppningsvis har vi ju vad som helst kan rida på. Så ja, så att det är lite grann med tanken i alla fall. Sen skulle jag berätta då också om imorgon att vi blir ju 12 personer då hemma som min farfar. Och det är då jag, min sambo, min syster, hennes kille, eller ja, sambo där med, de bor tillsammans nu. Sen är det då mina föräldrar. Sen är det min farbror, tror jag det blir, pappas bror då. Jag vet inte om de är gifta, antingen fru eller sambo, så jag vet inte, jag säger sambo i alla fall.
och sen kommer ju någon av deras barn också då. Eller familj, jag tror att de har något barn också. Jag är inte så insatt i det, så vi träffas inte alls ofta. Så att det ska bli jättekul imorgon att träffas. Så att vi blir några stycken. Så att det... Men. Oh. Ursäkta. Usch, det är sånt väl som blir helt trött så. Men ja, nej, men det var väl den här videon för idag tror jag. Jag tror inte jag har så himla mycket mer att prata om. Tror inte det. Ja, fast den jag och min väninna, vi tryckte lite till på Kallas ländrygg och hon reagerade inte alls. Hon kändes mycket mjukare och finare. Och hon har ju haft sitt vintertäcke på sig innan ett tag. Så förhoppningsvis har ju värmen hjälpt. Så att som jag sa innan, när jag kom hem så fick hon på sig sitt fleecetäcke och sitt regntäcke istället. I och med att det är rätt blött nu för när det har snöat. Så tör det och så fryser det på natten. Och sen så blir det liksom, ja, ni förstår. Det är lite så här blandat väder. Så ja, men kommer hovslagaren imorgon så får jag se om jag får filma eller inte filma. Det märker ni i så fall. Annars blir det bara en liten uppdatering igen. Men fortsätt titta på min kanal så hörs vi. Hej då!